Tjena! Välkommen till min backflip tutorial. Jag heter Viktor Johnsson och jag representerar WeRun. All right, det första ni behöver tänka på när ni gör en backflip, det är att ni ska upp i himlen. Uppåt, så högt ni bara kan. Åh gud, kittla med fötterna. Det andra ni behöver tänka på, det är knäna. De ska till bröstet, så att ni får en bakåtrörelse. Sådär, som ni ser. Och sen bara att ni tar tag här, helt enkelt. Då blir det jättebra! I like going to school. I didn't wanna fool around with you. Många tänker på bakåtfalt, så tror de att det är ett jättestort steg genom freerunning. Grejen är att det är ett stort steg, men det är inte svårare än att bara göra det. Så gå ut och gör en bakåtfalt. Många.